Ibland brukar jag fråga vilka som är här, och det är kul att veta. Hur många av er är medlemmar i KSAK-DM? Ja. Hur många är med i Flygtekniska föreningen? Okej. Okay. Och Tekniska museets vänner, hur många har vi? Titta, välkomna. Vi brukar inte ha så många, men det är roligt att ni är här. FFK. Ja. Och Flygarsällskapet. Och Flygande veteraner. En. Ja. Ja, det är en blandad skara. Hoppas att vi får en trevlig kväll. Vi kommer att höra Sven Gran, som jag känner sedan länge. Men jag låter honom presentera sig själv, för annars kan det bli fel. Så att, är vi klara att starta? Ja. Då hälsar jag alla i publiken som inte är närvarande välkomna också. Vi tycker att det är viktigt att de som inte bor i Stockholm och kan komma hit också får höra på allt roligt vi har här på museet. Välkomna, låt oss ha en trevlig kväll. Sven, ordet är ditt. Tack så. Ja, vi har känt varandra sedan 1962. Det gäller även Johan som sitter där nere. Från raketskjutningen i Kronogård i Robotbyrns försöksplats i Norrland. Nåja, så det var mitt första jobb när jag var 16 år. Betalda jobb i rymdbranschen när jag var 16 år. Sen dess har jag egentligen varit i rymdbranschen hela tiden. Och jag jobbade då, var anställd på heltid 31 år i rymdbolaget i diverse befattningar. Och slutade som teknisk direktör, kallades det för. Sorts allt i allo. Och sen har jag efter pensioneringen jobbat som konsult i rymdbranschen. Och nu är jag projektledare på KTH för ett studentsatellitprojekt. Och nu har jag Christer Fuglesang som chef. Det är lite kul, för jag var med och utsåg honom som svensk kandidat till astronautjobbet. Så kan det gå. Som jag har varit med så länge i rymdbranschen, känner en massa folk i den, så hör man väldigt mycket om diskussioner kring vad som rör sig i tiden och huruvida nästa mål i rymden kommer i månen, Mars eller någonting annat. Och jag känner rätt många i USA då, som också som Facebook-vänner, och där får man höra det allra senaste. Det är liksom på timbasis så händer det saker i rymdbranschen. Och det är miljardärer som ska skicka upp saker till kors och tvärs i rymden. Så det är det jag tänkte berätta om ikväll. Och den stora diskussionen, ska man åka till månen eller Mars? Och eller vad ska man hitta på för någonting? Och ni tror förstås att jag ska besvara den frågan ikväll. Men så kommer det inte att bli. Utan ni får själva dra slutsatsen vad ni tror av allt jag kommer berätta om. Vad som möjligtvis kan hända. Jag kan bara säga vad Christer Fuglesang tror. Han tror att vi är månen. Vi får se. Ja, jag frågade honom igår nämligen vad han trodde. Ja, jag tänkte börja med att berätta det, och vad som dominerat då rymdbranschen i många år. Det är naturligtvis inte bemannad rymdfart, men det är det som står i tidningarna. Alltså, trafiken i rymden är ganska intensiv, så det är bara att dra liksom elementa om det. Det är 4,5 dag i genomsnitt medan att det skickas upp någonting i omloppsbana kring jorden med en raket. Alltså 4,5 dag. Och då kan man räkna ut det för 89 uppsändningar till omloppsbana per år. Och det är som det är nu ungefär. Och så har det varit i genomsnitt sedan rymdålderns barndom. Men det har varit vissa toppår och toppperioder. Till exempel i slutet på 60-talet, början på 70-talet. Då sköts det upp en satellit var tredje dag. Alltså var tredje dag. Hur mycket står om det i tidningarna? Inte särskilt mycket. Men om det skickas upp någon astronaut eller liknande, så stod det som det i tidningarna. Så att de här spektakulära rymdäventyren är de som står i bladet som alla pratar om. Och sådana här saker som att man ska skicka människor till månen och Mars. Men det vanligaste satellituppskjutningen, det är en telekommunikationssatellit eller en avbildande satellit som tar bilder av jorden och som ingen bryr sig särskilt mycket om bland allmänheten. Men som sköter liksom vardagssysslor. Och alla använder vi ju precis dagligen och stundligen satelliter i mobiltelefonens navigationsfunktion, helt satellitbaserat. Så det är det som är vardagslunken i rymden. Men nu ska jag inte berätta om vardagslunken, jag ska berätta om de spektakulära rymdprojekten. Och det hela börja historien när man bestämde sig att lägga ner rymdfärjan. Det var den hemska olyckan då 2003 i Columbia, då 7 astronauter omkom vid återinträdet i atmosfären på den här skadade vingen. Och efter det så insåg man att det här var för farligt.
Och då bestämde man sig för att när rymdstationen var färdigbyggd så skulle man sluta med rymdfärjan. Det var så att alla element i rymdstationen var dimensionerade för att passa i rymdfärjans lastrum. Så man kunde inte bara sluta att skicka upp rymdfärjan, för då skulle man sluta att bygga färdigt rymdstationen ISS. Så då körde man vidare, och det var därför som Christer Fuglesang då fick åka upp på två färder och hjälpa till att skruva ihop grejerna. 2006 och 2009 gjorde han sina två rymdfärder. Och 2011 tror jag var den sista rymdfärjefärden. Och sen dess har amerikanerna alltså inte lyckats skicka upp någon astronaut med egen kraft. De som skickas upp åker med ryska raketer. Som sagt, så NASAs planer då, de är ambitiösa när att ersätta rymdfärjan, men de är en smula otydliga och de är ganska snåriga att sätta sig in i för den oinvigde. Men så istället för rymdfärjan, som var en enda farkost som skötte trafiken i rymden med människor för amerikanernas del, så det har blivit fem farkoster, verkar det som. Först finns det ett projekt som heter Orion, och det är en Apollo-liknande kapsel med ett otydligt uppdrag om en oflugen bärraket, för att uttrycka sig med. Det är fortfarande så. Uppdraget börjar långsamt definieras. Man har alltså utvecklat en grej som kan användas lite av varje. En bemannad rundfarkost som kan skickas till månen och till Mars kanske, och även banor runt jorden förstås. Vi ska återkomma till raketen. Det finns två kommersiella fraktfarkoster då till rymdstationen ISS. Det behövs mycket förnödenheter. Man behöver då skicka upp mat förstås. Man lagar inte mat ombord på rymdstationen. Skicka upp diverse instrument och grejer. Fortfarande måste man fylla på vatten ibland. Även om man återanvänder väldigt mycket av vattnet. Där kommer då vara procentsatsen är 75-80% och sånt där vattnet återanvänds. Även urin alltså, och tvättvatten och sånt. Kläder skickar man upp till rymdstationen. De kastar alla kläder. Det går inte att tvätta där. Det finns inget bra sätt att tvätta textilier. Det kan man ju förstå, det är inte så lätt. Så att de kastar bort det kläderna helt enkelt. Så det går åt ett mycket sånt, ja, och diverse andra saker. Men då finns det två stycken då kommersiella fraktfarkoster. Och det ena betjänas då av Elon Musks SpaceX med egen raket och egen farkost som heter Dragon. Och sen firman Orbital ATK då, som har en annan maskin som egentligen är bara till för frakt upp. SpaceX farkost kan komma ner också och ta gods ner. Det kan vara bra att plocka ner saker också. De där är i drift. Och det har varit och NASA då hjälpte till med utvecklingspengar för att utveckla de två farkosterna och för att få lite konkurrens. Sen finns det då två kommersiella taxibilar till ISS, alltså för bara transport upp och ner till ISS. De är fortfarande inte i drift, jag återkommer till dem. Och då är det SpaceX och Boeing som utvecklar dem. Och, så det där blir ju fem stycken totalt. Och det är alltså bara två av de här fem ersättarna till rymdfärjan som är i drift. Va? Och varför två? Jo, för att konkurrens. Man kan ju misstänka anbudskartell, men vi får se hur det går med det. Och det här var ju då den stora idén då som man hade från NASA, att man skulle gå över till att köpa tjänster istället för att köpa prylar. Så att de här kontrakten för att göra godstransporter och att transportera besättning, de är av typen man köper en tjänst. Och man lägger sig inte i de tekniska detaljerna under själva vid uppskjutningar och sånt, utan vid konstruktion och certifiering av farkosten, och lägger sig NASA i. Men annars så köper man en tjänst. Och det märks då på att när SpaceX skickar upp någonting, så är det inte NASA som skickar ut pressmeddelandet, utan det är Elon Musk som tweetar ut vad som händer. Så går det till den moderna världen. Presidenter och miljardärer tweetar. Så här ser den ut när Orion, och det här är inkromet och själva tryckkärlet som astronauterna sitter i. Så utsidan då ser man inte riktigt. Och det är väldigt Apollo-lik som ni kommer att finna. Jag ska visa strax hur storlekarna är. Och det är Lockheed som utvecklar här NASA då. Och det är som sagt avsett för ISS, månen, Mars och även ett asteroidbesök som man har diskuterat. Vi ska återkomma till det också. Och bärraketen då, man har gjort ett provskott med den här. Då använder man en raket som heter Delta 4, som är ett stort monster. Men som inte är det man slutligen ska använda, utan någonting som heter SLS, Space Launch System.
Det finns namn för också det Senate Launch System, att det är amerikanska senaten som har puffat för det. NASA har inte varit så entusiastisk, men det har blivit. Besättningen är upp till 6 personer i den här rackaren, det är dubbelt så mycket som i Apollo. Och servicemodulen, den som tillhandahåller framdrivning och energiförsörjning och sånt, kommer från för de första 2-3 färderna kommer från Europa, ESA. Och det är en modifiering av en del av en godstransportfarkost som heter ATV, som ESA byggde 7 stycken och skickade upp gods till rymdstationen. Så det är en fortsättning på det projektet. Ja, så här ser den ut då. Lite lustig, den är väldigt Apollo-lik, men en stor rymdkapsel som sitter på en liten pluppig servicemodul med solpaneler. Ja, det ser ut som vilken rymdfarkost som helst. Obemannat prov görs 2014, och nu snackar man om att nästa år gör en sväng runt månen med den här. Och NASA funderar på om de ska skicka med astronauter. Och då kommer man alltså upprepa det Apollo gjorde 1968 i december, när de läste skapelseberättelsen direkt sen TV från månen då, astronauterna. Och det var ju alltså den första färden till månen, man landade alldeles, men gick i banan runt månen. Och en av astronauterna som var med på den där färden, han var här 2015 på det här, när det var 100 astronauter här på besök i Stockholm, Bill Anders. Och han har ju tagit den berömda bilden där jorden kommer upp bakom månens horisont, sticker upp så här, Earthrise, det heter. Han tog den ikoniska bilden. Jag kan berätta det att när invigningen av den här astronautkonferensen var här 2015, det var i konserthuset. Så efteråt så stod alla och minglade utanför på Hötorget och väntade på när bussar skulle köra. Men jag var med där också då. Och då stod det en kille där som såg lite avsikommande ut. Men jag tänkte, det där är ju Bill Anders. Han som åkte runt månen, han var den enda månfararen som var på konferensen. Han stod alldeles ensam i ett hörn där. Tänkte jag så här, jag måste ta en selfie med honom. Så jag gick fram till honom och sa, I recognize you Mr. Anders. Det stod en rysk kosmonaut bredvid, så gav jag kameran till ryssen och sa, plåta oss. Så gjorde han det. Det tycker jag var ganska kul. Ryssen så, han tog bilden utan att bråka. Nåja. Besättning i banan runt månen 2023, alltså att man skulle snurra runt månen. Vi ska återkomma till vad det finns andra för planer att göra med den här Orion-kapseln så småningom. Ja, det här är bild som jag tog i 31 oktober förra året. Och det ser en stor grej där med stora tankar i bakgrunden på ett stativ. Och det är en testrigg för servicemodulen till Orion. Och som då tillhandahålls utav, servicemodulen byggs utav Airbus. Den här testriggen är hopkokad utav OHB Sweden i Kista. Så det är egentligen bara marktestrigg för att prova rördragning av ventiler och motorer och sånt där. Så att sen har varit där i Kista är ett bra tag, så skickar man den till New Mexico där NASA har en testanläggning i utav raketbasen White Sands. Vad heter stan? Jag kommer snart på det. Och då berättade de på OHB att det var med nöden näppen gick ut genom dörren. Men då hade de en väldigt stor dörr. Så att Sverige är lite inblandat i alla fall i det hela. Ja, Space Launch System. Det här ser ju väldigt Apollo-likt ut. Och det är kanske, men det ser ut som Apollo, men det är inte det. Det är alltså en raket då som ska kunna lyfta det här Orion till månen och bortom. Beställt av kongressen, ska utvecklas i Alabama. Det var ju en Alabama-senator som ligger bakom. Varför Alabama, undrar alla? Jo, när von Braun värvades till USA så placerade han vid arméns utvecklingscentrum för ballistiska missiler i Huntsville i Alabama. Och 1960 tog NASA över hela den anläggningen och döpte om det till Marshall Space Flight Center. Och de är alltså stora på bärraketer och har haft hand mycket om rymdfärjans utveckling. Så det är de som fick uppdraget då. Så senatorn från Alabama såg ju till att det hamnade där. Den kan ju då ta då i lite olika versioner upp till 130 ton till LEO. Det är ett rymdlingo för Low Earth Orbit, låg bana runt jorden. Första versionen 70 ton, sen 105 och så småningom 130. Saturn 5 månraketen, den kunde alltså klämma iväg 120 ton till låg bana runt jorden. Så det här är en liksom Saturn 5 repeat kan man säga. Första steget, det kommer då motorer,
tankar och de här krutraketerna på sidan kommer från rymdfärjan. Men då kastar man bort motorerna istället för att återanvända dem. Men det är samma konstruktion, mycket effektiva raketmotorer. Och det övre steget kommer först från den här Delta 4-raketen och sen så småningom från en gammal hederlig raketmotor som är raketsteg som heter Centaur som kommer från 60-talets början. Fortfarande används och raketmotorn heter RL-10. Den första raketmotorn i rymden som drevs med flytande syre och flytande väte. Så det är liksom rätt mycket, vad ska jag säga, existerande teknik, men ändå så går det långsamt att utveckla. Första uppskjutning i november 2018, då blir det antingen då en obemannad sväng runt månen eller med några astronauter i sätet. Vi får se. Här jämför lite grann, det här är kul att se. Till vänster har vi Apollo-kapseln, den som kom tillbaka till jorden efter färden runt månen som de satt i. Till höger är SpaceX Dragon, den här godstransportfarkosten som även kommer att figurera som bemannad rymdfarkost och frakta astronauter till rymdstationen. Och i mitten är det Orion som är då den här stora grejen då, som NASA låter Lockheed bygga för att åka kanske runt månen och vidare. Och det är en rätt rejäl pjäs som man jämför med de andra. Men de är ju förbluffande likadana i formen, så man har återgått till gamla kapslar istället för bevingade farkoster. Vilket är intressant. Dragon, den ser ut så här i rymden, och den är, som är SpaceX då, miljardären Elon Musks företag levererar den. Och här ser man den, när den greppas av robotarmen på rymdstationen. Det är så att de här amerikanerna har ännu inte utvecklat förmågan att docka direkt med rymdstationen. Det är bara ryssarna som kan, där man vågar släppa dem alls in till. Alltså att gå fram och snäppa i. Amerikanerna stannar en bit ifrån, så skickar man ut armen som drar in den. Det kallas för berthing, det andra kallas för docking. Så här ser man hur den fastnar. Och det man ser här nu är dockningsringen i och för sig, där luckan in på den kapsel som kommer tillbaka så småningom i framänden. Det har gjorts ett tiotal färder med den. Ja. Det är en del av NASAs då kommersiella upphandling då av transporter. Ja. Lite delar. 3 ton last och 2,5 upp och 2,5 ton ned. Det är ju inte dåligt alltså. Det innebär att man kan i princip skulle man kunna ta med sig en krånglande apparat ner och skicka upp den igen. Om det är någon värdefull pryl då som man vill fixa. Eller om det är något fel på någon grej, man vill träffa vad det var för någonting, så kan man bara ta upp och ner. Så att, det är inte så dumt. Falcon 9 då, SpaceX arbetshäst som vi vet att den kan landa på stjärten också på landbacken eller till sjöss. Och senaste uppskjutningen av det här var 19 februari i år då man skickade gods till rymdstationen. Och den här tror jag kommer ner också efter det besöket. Sen finns det här Cygnus, och det är firman Orbital då, som bygger den. Den ser ut mer som en burk, och den kan inte landa igen utan det är envägstransporter då. Och det är klart, det är på sätt och vis mer viktseffektivt, man inte behöver släpa med någon värmesköd och sådär, man ska ha upp mycket grejer. Också när upphandlingen väger rätt mycket, 1,7 ton. Och den sänds upp antingen från Virginia då, utanför Washington DC, från Wallops Island, eller från Cape Canaveral. Den här raketen har använt i Virginia, den är en lustig konglomerat. Det var ett förfärligt misslyckande med den, som har kunnat byta till den gamla hederliga Atlas 5. Nu ska de återgå till den där, antar det, som de gör själva. Men den har det intressant att raketmotorerna i första steget är ryska. Tankarna och hela flygkroppen i första steget är gjorda i Ukraina. Hur det går ihop. Jag tror noskåpan är gjord i Schweiz. Separationssystemet gjorde i Sverige. Så det är väldigt oamerikanskt. Jag undrar hur det går ihop med det här America First. Vi får se hur det går. Senaste uppskjutningen var 18 april 2017, men det var inte med Antares utan med Atlas 5, så det var häromdagen bara. Och så när kom ju fram då, bara för någon vecka sedan. Ja, några dagar sedan var det till och med. Det var ett spektakulärt smäll där på Wallops Island, kan jag säga. Det här är nu hur SpaceX tänker sig sin bemannade Dragon-farkost. Här sitter de ju då i 2 lager, 4 där upp och 3 där nere. Så det är lite mer rymligt. Det finns en massa tjusiga bilder på instrumentpanelen, ser ut. Det är bara sådana här touchscreens och grejer. Ja, inga reella knappar, vippströmbrytare och sånt där med byglar runt som man hade förut. Ja.
140 miljoner spänn sägs att ska kosta att skicka upp 7 personer. Det är ganska billigt. Om man, ja, ni tycker att det är jättedyrt, en miljard spänn, över en miljard. Men alltså, amerikanerna betalar just nu 60 miljoner dollar för att skicka upp en gubbe till rymdstationen, alltså, utav ryssarna. Så det här blir billigt jämförelsevis. Första start med besättning i maj 2018, så nästa år. Så det tar sin rundliga tid alltså, att utveckla de här grejerna trots allt. Även om det är supereffektiva tekniska organisationer som SpaceX och Elon Musk, så tar det sin tid. Boeing, deras heter CST, Commercial Space Transporter nummer 100, de tog under anledningen version 1. Den ska skickas upp då, men det här är fotomontage, kadri, med en Atlas 5 då, men den ser lite lustig ut då, att den är liksom större än själva översteget då. Så den är ju en rejäl maskin, väldigt likt då Apollo-kapseln. Det är också en sån där upphandling, 10 ton. Augusti nästa år sägs det, så det kommer bli väldigt spännande som hinner först med sin bemannade testfärd till rymdstationen. Och det sägs ju att åtminstone Boeing, så ska den ena astronauten vara anställd på Boeing och den andra vara en NASA-astronaut. Hur det är på SpaceX vet jag inte om de ska ha blandad besättning eller bara egna privata astronauter. Ja, efter 2024 då. Rymdstationen började man bygga 1998 då man skickade upp den första modulen. Det var en rysk modul som hette Zarya, 19 ton. Sen kom det flera grejer allt eftersom, ytterligare en rysk modul, och sen kom amerikanska grejer. Och nu är den väl nästan färdigbyggd. Det fattas en eller två ryska moduler till. Och det senaste, det är många bud va, men helt klart är det att till 2024 kommer man hålla den i drift. Och sen talas det om att kanske förlänga även till 2028, så vi talar alltså om 11 år framåt. Då börjar den bli ganska ålderstigen alltså. Då är den ju 30 år gammal ungefär. Så vissa saker kan vara besvärliga att byta ut och sådär. Så det talas om vad ska man göra sen då? Ja, det finns många idéer. Det här var en grej som dök upp för några år sedan då. Det var att man skulle skicka någon sorts anordning för att fånga in en asteroid som finns i jordens närhet. Och det här är en stor liksom säck, den här cylindern va, som ska liksom omsluta asteroiden. Ska man dra åt snöret där uppe. Och sen så de här runda historierna där skivorna, det är solpaneler som ska tillhandahålla elektrisk energi för en elektrisk raketmotor. En elektrisk raketmotor, man behöver ingen sladd, utan det är så att man använder elektriska och magnetiska fält för att accelerera då en elektrisk laddad gas. Och det är väldigt låg dragkraft, men det är bra. Man får mycket fart per kilo drivmedel, men det går långsamt att accelerera. Men då skulle man kunna ta sig fram till en asteroid med det där. Och fånga in den, och sen skulle man skicka dit astronauter då, så att kolla vad den består av. Och springa omkring och knacka på den, eller hur den bärs åt. Det där var någonting som de hittade på NASA under Obamas regeringstid, för han gillade inte några nya stora rymdäventyr, åka till Mars och sånt där. Jag tyckte, det har vi inte råd med just nu. Så att, hittade de på det här. Men den här har legat på huggkubben länge att läggas ner, och det lär nu ske i vilken månad som helst kan man säga. Det var svårt att hitta en bra asteroid, sägs det. Så det skojades i rymdbranschen om att alla ska leta efter asteroiden Obama någonstans i rymden för att åka till. Ja. Vi får se. Det är inne med asteroider i alla fall, kan jag lugnt säga. Just det, man skulle hämta den då 6-10 meter stor, släpa den till Lagrangepunkt. Lagrangepunkt är de här stabila punkterna i jordmånesystemet som liksom ligger något sådana här stabila punkter. Där man kan parkera grejer och ligger något sådana stilla, så kan man åka hit och titta på den där. Just det, så skicka ut astronauter. Ja. Men nu är det senaste idén, det heter Deep Space Gateway. Här är, jag frågade Christer vad han trodde om det här, han bara fnös. Då skulle man istället för ISS som går i låg bana runt jorden placera då någon sorts rymdlaboratorium i den där stilen då, vid sån där Lagrangepunkt i månens närhet. Man ser jorden där borta och så är månen här lite närmare. Och då skulle man använda det här för då teknikutveckling för marsfärder. Och så skulle man komma med såna Orion-farkost och docka med den där då.
kruxet är ju att det här är ju liksom ute i fri rymd, precis som en, man skulle vara man ute i Mars. Så att strålningsmiljön är ganska tuff. Man kan ta sig tillbaka till jorden på någon dag eller så. Och vilket är bra, det kan man ju inte göra om man är på väg till Mars. Då kan man ju inte bara vända och åka hem igen på nolltid. Här kan man ju faktiskt komma hem och sen snabbt. Alltså från rymdstationen kan man komma ner på några timmar till jorden. Och rymdstationen går så lågt så den skyddas av jordens magnetfält från allt för mycket strålning. Men här är det tuffare, så det blir inte så långa besök, kanske 3 veckor på den här. Men då skulle man i alla fall lära sig lite grann om hur man manövrerar och lever i en utvecklad teknik då från färd till Mars, sägs det. En annan grej är att man skulle ha det som någon sorts, ja vet jag, mellanstation till månen. Det är många idéer. Vad tycker Trump om den här, sån här idé? Och då, det var det så att häromdagen så sattes ett nytt uthållighetsrekord för amerikanska astronauter. Det var en amerikansk dam, Peggy Whitson heter hon, som sitter på rymdstationen, som satte nytt rekord för amerikanerna. Då ringde Trump till henne och pratade. Och då kom samtalet in på vad man ska göra härnäst då. Och då hade hon sagt att borde vi inte åka till Mars? Och då hade Trump sagt, ja det vore väl kul under min första regeringstid, eller kanske den andra, hade han sagt. Och så här, ja, vi får se. Det är ungefär så långt man vet. Men det här är det senaste då, idén. Vi får se hur länge den håller. Det är ett väldigt intresse. Alla pratar om att åka till månen och sådär. Och all massa såna här statliga rymdmyndigheter tycker jag verkar jättekul. Men frågan är vem som ska ta ledningen och när det blir gjort. Jag återkommer till det. Men det här är ungefär så alltså, det är långt man vet. Och man kan säga att alla grejer för att landa på månen och resa till månen igen finns på plats. Utom själva månlandaren. För det var den enda del av tidigare ansträngning att repetera Apollo då för 10 år sedan. Som man har lagt ner och inte vidareutvecklat. Och la i skrivbordslådan. Men alla de andra grejerna har man fortsatt att jobba med. Så att det är inte så fruktansvärt svårt att starta om igen. Och landa på månen. För det blir ju ett enklare uppdrag än att åka till Mars. Och då får man minst erfarenhet att etablera en bosättning på månen skulle man då kunna göra. Den är ju tämligen annorlunda i och för sig än på Mars. Det råder ju lite annorlunda förhållanden. Vissa saker är de samma. Men bara som ett exempel så är det ju så att som folk brukar nämna att på månen så är måndammet som slipmedel ungefär. Och om man får in det liksom inomhus och sådär så är det svårt att bli av med det. Och det sätter sig i rull- och glidlager och sånt där. Ställer till massor av oreda. Och det beror på att det inte finns någon erosion på månen. Alltså det blåser ju inte så att de små kornen rullar inte runt och blir avslipade utan de blir idiotvassa. Nationen. Så det är ungefär som vulkanaska som är väldigt vast och rena slipmedlet. Och då måste jag berätta en annan anekdot för det här är sånt är kul att berätta. 2009 var det ju se om jag kommer ihåg, det var 40 års minne av den första månlandningen. Och då hade SVT spelat in ett minnesprogram som var med och det var alla möjliga människor där. Det var väldigt kul. Och då så dök det upp en kille då ifrån Hasselblad. Hasselblad levererade ju kameror då till Apollo-programmet. Apollo-astronauterna hade ju sådana kameror med sig. Och nu vet jag hur det gick till att de började med Hasselblad. Det var 1962 så skulle astronauten Shira göra sin färd runt jorden. Han skulle väl göra 3 eller 5 varv runt jorden och sånt där. Och då så tänkte jag måste ha en bra kamera med mig. Han tyckte inte de andra astronauterna hade tagit några bra bilder. Så han gick in i fotoaffär i Houston. Fick han syn på en Hasselblad så köpte han den. Privat då. Och sen fastnade NASA för den. Nå, alla kameror som astronauter hade med sig till månen blev kvar på månen utom en som de tog med sig tillbaka. Det var på Apollo 15. Som var, alltså, Apollo 17 var den sista. Därför att det krånglade. Filmmatningen krånglade. Så Hasselblad fick tillbaka den. Och då berättade den här killen från Hasselblad som var tekniker där, att den kom i en kartong inlagd i en grov plastpåse som var alldeles dammig. Och så de tog ur kameran och så tittade, jag undrar var det här dammet kommer ifrån. Men då skrapade de ihop det, allt dammet och satt, tittade på mikroskop. Det var måndamm som var vassa kanter. Så hade han med sig ett kuvert vid det här tillfället, den här killen. Så här, titta ner i kuvertet, men håll andan. Titta, här var det svart damm i botten på kuvertet. Ja, det tycker jag var kul. Här kan jag ha bluffat. Men det,
Det gick förbaskat, en bra historia. Nåja. Ja. Man tycker Trump, det får vi reda på så småningom, när han har sänkt skatten och bombarderat Nordkorea, eller vad han tänker hitta på. Ja, alltså det här är intressant. Sen, det, samtidigt med alla de här idéerna från NASA då, som är ju rätt kul, men att köpa tjänster istället för prylar, som är då öppnat för att man kan få en att man får kommersiella aktörer. Men det liknar ju outsourcing utav offentliga tjänster som vi har i Sverige. Det som också kallas new public management. Det är väldigt likt det i själva idén då. Men ändå så har det dykt upp en hel del företag som har idéer om att tjäna pengar på andra än staten. Nu är det så att de allra flesta rundfarkoster som skickas upp finansieras av skattebetalarna på något sätt. Och det är ju ungefär en tredjedel av alla uppskjutningar, framförallt telekommunikationssatelliter, som är i någon mening rent kommersiella. Då. Att det är någon annan skattebetalare som direkt pröjsar. Men ändå, och då tittar på några idéer. Första var ju då Robert Bigelow, det är killen till höger där. Han är hotellmagnat i Las Vegas. Jag har träffat honom, det är en kul typ, väldigt charmerande. Och hon till vänster, det är Lori Garver, hon var sån här vicechef på NASA. Och den som drev på den här kommersiella utvecklingen och under Obama-regeringen. Och det här står framför en skrynklig påse som är en attrapp till Bigelows idé om ett upplåsbart rymdhotell. Ja, ni hör rätt alltså. Och det var han hade tagit en NASA-teknik för upplåsbara moduler och vidareutvecklat den. Jag glömmer aldrig när han dök upp på rymdbolaget, men hans killar dök upp på rymdbolaget med en jättestor modell av ett rymdhotell. De tyckte att vi skulle köpa plats på det där för att göra vetenskapliga experiment. Och de hade en prislista med sig alltihopa. Totalt vansinnigt. Men det var kul. Allt nog menar han, så han projicerade ett rymdhotell då, och därefter en kommersiell rymdstation för intresserade stater och företag. Han trodde att det fanns liksom ett sug bland regeringar i världen att skapa en rymdstation som de köpt av honom då. Han tror inte han fattat hur nationell stolthet fungerar. Att någon medan rymdhotell är ju ingen vansinnig idé. Christer Fuglesang satte ju här förra året två stycken studentteam under masterskursen på att helt enkelt göra en väldigt grundig utredning om möjligheten att skicka upp ett rymdhotell. De designade varsitt rymdhotell och även gjorde en marknadsundersökning, och det var faktiskt intressant att titta på hur mycket rika knösare det finns, hur mycket kan tänka spendera. De är faktiskt värda att läsa den där. Jag tror faktiskt att det skulle funka, men Bigelows idé var nog lite för tidigt väckt. Men han fick i alla fall ett kontrakt på en provmodul som monterades på ISS 2016. Då. Han fick kontrakt med NASA. Och hans upplåsbara grejer dyker upp i alla planer på att åka till Mars och sådär, så vi kommer se. Så det kanske blir något, men och företaget Bigelow Aerospace, det håller till då i Las Vegas förstås, bland hotellerna där. Så att, ja, han skickade upp två andra testmoduler med en rysk raket också som blåses upp i rymden, och så skickade en bild på. Så, ja, det var Bigelow. Det är ett kul. En frisk fläkt. Sen den här dårfinkarna, jag säger det. Golden Spike. Deras idé var att man skulle ha kommersiella resor till månen då. Att man skulle ha existerande teknik förutom själva månlandan. Allt annat skulle vara existerande teknik då. Och det här är månlandan, och den här runda glaskulan till vänster skulle astronauterna, hur många nu vill sitta. Golden Spike, det syftar ju på den här sista rälsspiken i den transkontinentala järnvägen över USA som man slog i maj 1869 vid Promontory Summit i Utah, och där ligger The Golden Spike Monument, och där slog man alltså i den sista spiken som var utav guld. Och varje dag så återskapar man den här historiska händelsen. Det var två gubbar där och hamrar på den här guldspiken så här. Och så kör de två lokomotiven fram och tillbaka. Jag har varit där några gånger. Faktiskt kul. Nåja, det är det syftar på. The Golden Spike. Och det skulle kosta då, jag har min egen, det giga överstånd för miljarder. Va? Amerikanerna har ju B-billion, och det vågar man inte använda. Så jag använder giga istället i utvecklingskostnader. Och sen hade de tänkt sig att det skulle kosta 1,5 miljard för en tvåmannaexpedition. Och det tyckte de att det skulle finnas antingen turister eller stater som var beredda att hosta upp. Alltså det är 10 miljarder spänn minst, va?
för att skicka två gubbar några dagar till månen. De trodde att 15-20 stater, företag och individer vill köpa med resorna. Ja, alltså. Ja, ja. Men det var ju kul så länge det var. Jag tänkte att det verkligen 2020, men det lär ju inte bli. Men i alla fall, det var ett pikt tilltag. Jag känner en av killarna som låg bakom den här, Alan Stern, hade en forskare som låg bakom den här rymdsonden som passerade Pluto med den stora tjusiga bilden här. Det är en kul kille, men han har tagit sig vatten i huvudet. I alla fall. Ja, inget hört från företaget på 4 år. Så kan det gå. I alla fall, det är ju kul. Det var ju skojigt. Det var ju full fart i stugan under den här perioden. Och det är fortfarande full fart i stugan. Sen har vi Planetary Resources. Ja, det här är storslaget tänkt, det kan jag lugnt säga. De skulle utvinna mineraler från asteroider, främst platina och vatten. Vatten? Vad ska man utvinna vatten för? Jo, man kan göra raketbränsle av vatten. Och det är långt ner till jorden, långt till bensinstationen och sådär, så man kan tänka sig att katalysera, alltså elektrolysera vatten, då får man ju vete och syre, det är ju utmärkt raketbränsle, det finns ju gott om ström i rymden, solström. Så, men då hittar man asteroider med vatten på då, så får man liksom bränsleleverans på plats. Platina anses vara en fin metall då, så, som är svår att få tag i på jorden. Det blir lättare och billigare. De ska börja med att skicka upp teleskop i omloppsbanan för att kartlägga asteroider. Det är omloppsbanan runt jorden för att kartlägga alla asteroider. Man har inte riktigt kläm på alla som finns, så det dyker upp nya hela tiden. Och, så det var idén då. Ja, det finns ju nya idéer om asteroidutforskning där man skulle självklart använda asteroiderna som byggnadsmaterial för stora, vad vet jag, anläggningar i rymden. Grundare bland annat en kille som heter Peter Diamandis. Och det är en intressant figur. Han har också träffat. Han är ursprungligen från Grekland med sina entreprenörer. Han har hittat många kul grejer. Bland annat hittade han på X-Prize, den här tävlingen med att bli först med att skicka upp en farkost till 100 km höjd som kunde efterlikna en rymdturismfarkost. Och det var ju det här företaget som Virgin Galactic och Branson har ideat sig med, Scaled Composite, som gjorde 2004. Och så Peter Diamandis ligger bakom det här. Han har också startat International Space University som låter som en akademisk institution och är det också, men i själva verket en kommersiellt företag, ligger i Strasbourg. Och har haft en sommarsession i Stockholm också 1995. I styrelsen för det sitter Ross Perot, ni vet, den här miljardären från Texas. Så vet vi president en gång i tiden. Lär ha fått mycket pengar från Luxemburg nyligen, sägs det. Luxemburg har en ny rymdpolicy där man får skattelättnader för såna här tilltag. Så att, ja, vi får se vad som händer med Planetary Resources. Det är många som snackar om att skicka grejer till asteroider och utforska dem. Ja. Sen har vi Inspiration Mars. Oh, känner ni igen påsen längst fram? Det är Bigelows upplåsbara mojäng. Ja. Igen. Det här var en idé då som var ute och snurrade. Man skulle flyga förbi Mars på 160 km avstånd med en kvinna och en man ombord. Och det skulle skjutas upp i januari 2018 eller 2021. Rundturen skulle ta 501 dagar. Rymdturisten Dennis Tito var den första som var på rymdstationen och betalade 10 miljoner dollar man betalade för att åka med ryssarna. Finansieringen till allting som man skulle ha privata donationer, PPP, det vet där offentlig privat samverkan med NASA. Då tycker man skulle behöva mer än 1 miljard dollar. Ja. Hemsidan upphörde 2015. Men alltså, jag menar, det var mycket, hände grejer. De var uppe i senaten, i kongressen och drog det här. Det skulle vara här. Därför heter det A Mission for America. Då, så. Ja, det var kul. Mm. Sen har vi Mars One. En bosättning på Mars finansierad av docusopa-intäkter. Ingen återresa möjligt. Då skulle man köpa en massa grejer från SpaceX och sätta upp en bosättning på Mars. Och folk skulle åka dit en väg och ska alltså dö där. Ja, det här är en, jag är svenska som anmält sig och sådär och tar farväl av familjen och allt möjligt snack. Ja, jag vet inte. Och sen har ju då, det var några studenter på jag vet inte var det, Harvard, var det, nej det var det inte, det var en prestigeamerikansk skola som gick igenom alltihopa, kollade att det här, de skulle dö inom ett par månader.
i upplägget. Men det pågår fortfarande, och de försöker få tag i pengar då för att skicka dit en massa automatiska rymdsonder och försöka skrapa upp pengar. Och håller fortfarande på att välja ut astronauter, vilka som ska åka dit och dö. Ja, det här är något, det är mycket märkligt. Känner henne killen som jobbar med det här. Han är konsult på Europeiska rymdorganisationens tekniska center i Holland. Han verkar en vettig människa till vardags. Ja, och så har vi Elon Musk. Ja, det här var i oktober förra året då på var vi rymdkongress. Var det i Beijing eller var det någonstans? Ja, det här är hans stora, vad kallas för Interplanetary Transport System då. Och det här är ju storslaget tänkt, va. Idén är att vi ska göra människan till en multiplanetär ras, som man säger då. Vi ska bo på många planeter. Så det gäller att kunna skicka folk till Mars mer raskt. Så man ska göra en jätteraket då, som skulle tankas, och den här rymdfarkosten inte längst upp, skulle tankas i banor runt jorden. Och själva raketen som skickar upp skulle återanvändas upp till 100 gånger och så vidare, bla bla. Det skulle kosta, han har redan börjat sätta några tiotal miljoner dollar per år. Totala utvecklingskostnader för det här transportskeppet då skulle vara transportfarkosten 10 miljarder dollar. Och han säger att det finns en kommersiell marknad och det kommer att kosta 200 000 dollar per biljett att åka till Mars. Min omedelbara invändning är att om man åker på semester brukar inte flygbiljetten vara dyrare, eller hotellet som kostar. Så vad ska de göra när de kommer fram? Det måste finnas något att göra. Men det överlåter han åt någon annan att tänka ut. Men, och så skulle den landa då, folk, och så står där och ska lyfta upp den på en ny och sådär. Det här är alltså, det var folk som har varit där på den här konversen berättar då hur det var absolut fyllt till bredden när lokalen presenterade det här. Och den här raketen är alltså stor, va? Den är alltså 10 meter i diameter. Och det är ju då, han fullföljer idén om en återanvändbar raket där allting ska återanvändas. Och det kräver också tankning i rymden och så det är väldigt avancerat. Men han diskuterar inte alls vad man skulle göra när man kom fram. Det får vi höra kanske i år då på kongressen som ska vara i år, som är i Australien. Jag har lämnat in ett anmält ett föredrag dit för att se om vi har antagit. Jag kan åka dit och höra Elon Musk berätta hur hotellet ska se ut på Mars. Och vad ska man måste ha? Ja, vi ska inte gaffla mera. Allt nog medan så det hela bygger då på hans nyckelfaktor att kunna landa en första steget eller till och med andra steget på en rymdfarkost. Och han har gjort ett antal landningar. Det här är då en landning till sjöss på en sån där flotte. Jag vet inte vilken i ordning det här var, men mycket elegant. Och det här första steget är Falcon 9 landa på stjärten. Och nu har man ju faktiskt skickat upp en sån som har varit uppe och kommit ner. Som har börjat med det. Och nu talar de om att kunna återanvända dem upp till 100 gånger. Det är ju inte riktigt som flygplan, men det börjar ju, idén är ju där. Och då skulle man få ner då driftskostnaderna för att skicka upp saker i rymden. Idén är bra. Det är väldigt spännande att se hur ekonomin fungerar med det. Det är i alla fall det som han bygger på. Han är trovärdig i det avseendet att han visar att det faktiskt går att göra. Så att det här är ju intressant. Och sen har han då nästa steg för Musk. Då, det är inte den här jätteraketen som ska åka till Mars med människor som ska bo där. Utan det är en raket som heter Falcon Heavy som är tre stycken. Utan nu är det den största raket, Falcon 9, tre stycken ihopbuntade. Och de svarta fenorna ser ut som det är landningsbenen som fälls ut. Och de ska landa alla tre de här raketdelarna, då, sido och bosan och den i mitten landar tillbaka. Och det snackas om att skicka upp den nu i sommar första gången. Nu den ska sändas upp för den startramp då, som där han hade en raket som exploderade någon gång när det var i höstas var det, på startrampen, så den behöver repareras då. Och det pratas då om att det redan har 64 ton till omloppsbanan, så det är ganska likt den här NASAs jätteraket och en enklare variant som skulle ta 70 ton. Och sen snackas det om att skicka två stycken turister runt månen i slutet av 2018 med den här raketen.
Och med en lite mer avancerad version av den bemannade kapsel som man ska sända till rymdstationen med människor ombord. Två personer lär ha betalat honom en slant för detta. Och alla undrar, vem är de? Vilka är de? Det vet man inte, men man kan gissa vem det kan vara. Ja, det är Renata som har slantat upp. Det lär kosta 130 miljoner dollar per styck, per biljett. Var och en, alltså. Det är lite pengar, men jämfört med att du skickar en gubbe till ISS för med ryssarna för 60 miljoner dollar, så får man åka runt månaden i alla fall, en vecka, och komma tillbaka igen, alltså, för det dubbla, det är inte så tokigt ändå. Nej, men om man har pengarna så är det inte så illa. Så vi får se, det här blir ju, och sen är jag, så säger jag 2018, det är nästa år, häftigt. Ja, visst, ja, det är jättekul, men SpaceX är experter på att ge ifrån sig tidplaner, och sen så glider det lite grann, men det är inte det viktiga, utan det viktiga är att folk blir upphetsade och tycker det är kul. Och det är man ju, det här blir jättekul, jag tycker det ska bli jättespännande. Det blir nog av, men det blir inte 2018, det kan man väl säga. Han måste få iväg raketen, han måste få kapseln flyga med människor för första gången och så vidare. Så att det är lite kvar att göra. Men som sagt, det är inte gjort än. Men det ska bli av. Sen har vi nästa miljardär. Alltså, det finns miljardärer som tycker det är kul med rymd. Det är märkligt. Om folk som tjänar en förfärlig massa pengar, de vill plötsligt spendera det på att bygga rymdraketer och rymdskepp. Jeff Bezos är den som grundade Amazon, den stora nätbokhandeln. Nu säljer de allt nu för tiden. Och han har döpt sin raket som ser ut på det här viset, New Glenn. Ja, alltså han är först 45 ton till omloppsbana och första stiget återanvändbart 100 gånger. Och den här raketen ska gå på metan LOX, det betyder liquid oxygen, flytande syre. Metan har massa goda egenskaper och är andra lite mer knepiga. Men framförallt har en hög densitet, alltså täthet. Alla säger att man ska köra raketer på flytande väte och flytande syre, för det är det mest effektiva drivmedlet. Ja, det ger mest så kallad specifik impuls, alltså knuff per kilo, men problemet är att väte har så låg täthet så raketen blir stor. Blir stor och fläskig, bara för att tankarna blir stora. Och då väger tankarna mycket och det drar ner effektiviteten. Men metan är inte lika effektivt, men det är mycket tätare. Därför är det inte så dumt med metan. Metan då är besvärligt. Det måste förgasas innan man skickar in det i brännkammaren. Och det får en massa slaggprodukter och grejer. Så just nu pågår ett forskningsprojekt på KTH som har beställts av GKN Aerospace, som företräder Volvo flygmotor. När man håller på och ska undersöka de här sakerna. Och Marianne, i alla fall, han hade redan bokat in kunder då, Bezos, för den här New Glenn. Och det är världens största telesatellitoperatör, Eutelsat, som har, de har antagligen bara gjort en sån här avsiktsförklaring, men Bezos säger att han har bokat. Men det är så, de har väl tagit en biljett, betalat 10 000 dollar för att få för att det ska verka riktigt. Det intressanta med det här då att det här är inte, han talar inte om att skicka människor till Mars och bosätta sig där, utan det här är en ren konkurrent till den här Falcon Heavy och så vidare. Så att det är intressant att den här Bezos är en kille som har jobbat helt i det tysta. Han är ljud alltså på åratal. Och rätt vad det är så gör han grejer och alla tas med överraskning. Det är tvärt emot mot Richard Branson och Elon Musk. Ja. Han har ju, Bezos har redan utvecklat återanvändbar rymdturismraket New Shepard. Det är en liten rackare. Ja, den är alltså, ja, vad kan det vara, som upp till taket här ungefär i längd. Och den ska skicka upp då en kapsel, ni ser den sitter längst upp där, så ska sitta rymdturister och komma tillbaka i fallskärm. Och den här rackaren har flugit från Texas upp till 100 km 5 gånger med samma grej och kommit ner och landat precis bredvid startplatsen. Alltså, gå in på YouTube och kolla på New Shepard, jag tror det stavas så där. Och det finns hur mycket häftig video som helst, alltså. Framförallt från den senaste flygningen. Och det var en konferens här i Colorado Springs här om veckan, och då hade han med sig hela den där raketen som flugit 5 gånger dit. Ja. Så Bezos var först med att återanvända både att landa igen med en raket på stjärten och att återanvända den. Det är bara att den gick ju inte i omloppsbana och den är betydligt mindre. Men
det han är bra på, Bezos, det är raketmotorer. Det verkar som att han kommer att få sälja sina raketmotorer till andra raketföretag också. Så han är helt i tysto då, liksom, satt de andra miljardärerna på plats, kan man lugnt säga. Här är lite jämförelse med raketer då. Saturn 5 är längst till höger, och det var den månraketen som skickade Apollo-astronauterna till månen. Jag hade glädjen att se den sista uppskjutningen, Apollo 17 då, 1972, på plats på Kennedy Space Center. Så den bullrar bra. Det var en nattuppskjutning, så det var pampigt. Och sen ser man då Bezos 3 raketer i olika varianter och olika storlekar. Så har vi Delta 4 Heavy, som är en existerande raket. Så har vi Elon Musks Falcon Heavy, som ska skicka de här tre gubbarna mot månen, och så Falcon 9 som vi då startar med en mellan dem. Vulcan är en vidareutveckling av Atlas 5, och där är det Lockheed och Boeing som ligger bakom. Där ska vi återanvända raketmotorer, men inte hela. Ariane 5, vår gamla hedliga arbetshäst som Europeiska rymdorganisationen då har utvecklat. Och den raketen har ju fantastisk driftsäkerhet. Den är dyr, va, men lär ha gjort nu 78 lyckade uppskjutningar på raken. Det är inte rekord, va, men det är väldigt bra. Jag tror att amerikanska Delta-raketen hade rekordet med 120 på raken. Innan du bytte underleverantör för en pryl, och då skedde sig alltihopa. Det är farligt att byta underleverantör. För då är det någon som inte vet hur man gör. Och så har vi Soyuz då, som är den ryska raketen, som det är ju den samma grundkonstruktion som skickade upp den första Sputniken då för 60 år sedan. R7-raketen med lite nya översteg, men den är fortfarande i drift. Har vi byggts 1600 sådana raketer. Den tillverkas i Samara i södra Ryssland, det som förr heter Kuibyshev, på en stor anläggning som heter CSKB. Centrala konstruktionsbyrån. Och så har vi Antares då, som är den här jag berättade om, som är ryska motorer, ukrainska tankar och schweizisk noskåpa och separationssystem från Sverige och Rubag. Så det här är lite grann av kommersiella raketer då, som är på, snackas om. Ja. Varför bygger man inte korta, tjocka raketer? Jo, jag är ingen expert på aerodynamik, men en lång, slank kropp har mindre luftmotstånd än en kort och trubbig. Så enkelt är det. Slankhetstalet, som brukar heta, är bättre med lång och slank raket. Annars så blir det en massa trubbel. Dessutom så har man problem med stabiliteten, för att man får saker ligga på fel ställe. Tryckcentrum och masscentrum. Så det är så enkelt. Men man kan tycka att det verkar lite osmart, men det är faktiskt väldigt enkelt. Sen har vi då vad ryssarna håller på med då. Alltså de oljeintäkterna sinar, men de är fortfarande, så är det så att det rymdskepp som används fortfarande för att skicka människor till rymdstationen, det enda rymdskepp för ögonblicket som kan skicka människor till den internationella rymdstationen, är ryska Soyuz, som sändes upp för första gången för 50 år sedan. Det var häromdagen, den 23 april 1967. Då var den första olyckan i rymden, då kosmonauten Vladimir Komarov omkom vid landningen. Fallskärmen fälldes inte ut ordentligt. Men detta rymdskepp har byggts i 130 exemplar och sånt där. Och är fortfarande igång. En ny version med ny elektronik och sånt där. Men i grund och botten samma gamla maskin. Men nu snackar man att byta ut det mot en ny som ska heta Federatia. Federationen. Första start från en raket som heter Vostochny, med en raket som heter Angara. Vostochny, vad är för konstigt ställe? Ja, det är en helt ny raketbas som togs i bruk förra året. Och den ligger i ryska Fjärran Östern. Det är så att den bas som de hittills använt ligger i Kazakstan, som är nu en självständig stat. Det heter ju Baikonur, kallas den för i dagligt tal. Därifrån startade Gagarin och Sputnik och alla de här rundfärderna. Och den används ju fortfarande för att skicka upp saker och ting dagligdags, kan man säga. Men kazakerna tar ju bra betalt, hyran och sådär, och det är alltid massa bråk om villkoren. Så att ryssarna vill ha en egen bas, och då har man lagt den då i, det är ute efter Transsibiriska järnvägen, inte framme vid Vladivostok, utan en stad som heter Blagoveshchensk.
Och så har man anlagt en helt ny raketbas då, så därifrån man ska skicka upp en ny raket som heter Angara, som då är, och nu ska man äntligen överge deras största raket för ögonblicket, heter Proton, och den drivs med de ovanligt slipprigare raketbränslena osymmetrisk dimetylhydrazin och kvävetetrosid, var det ena en nervgas, och det är livsfarligt, man brukar säga. De är obehagliga, och då ska man gå över till att använda flytande syre och fotogen, det gamla hedliga. Vi får se om de får upp den 2021. Det är mycket problem med pengar i ryska rundverksamheten. Men det här är sådana universal, att den är förbluffande lik den här Orion, är det inte? Och även SpaceX-maskinen är oerhört lik. Arma kopierar samma ritningar. Kina satsar ambitiöst, och det är en riktig outsider, kanske. Jag vet inte om ni har märkt det, att häromdagen så dockade det ett transportskepp då. Ett kinesiskt transportskepp, jag kommer till det. Vi börjar med det här. Med deras andra rymdlaboratorium, obemannade för närvarande. Men i alla fall, provtagningen i år kommer det inträffa ny. Väldigt kul. Och det är att kineserna ska ta prover på månens yta och skicka tillbaka till jorden. Detta är första gången på, nu ska jag räkna rätt, 41 år. Ryssarna gjorde det senast. Det senaste besöket på månen när man tog prover och skickade tillbaka det igen, det var 1976. Det var alltså en rysk automatisk rymdsond som hette Luna 24. Detta var då alltså 4 år efter den sista Apollo-expeditionen. Och då landade ryssarna där. Nu ska kineserna göra detta i år. Och då har de alltså det tredelade rundfarkost längst upp i själva återfärdsmodulen då, som ska starta från månen. Under den ligger landaren som landar på månen. Och under den delen sitter en sorts moderskepp då, som de kallar det för. Och inuti det moderskeppet sitter en return vehicle, en återfärdsmodul. Och den ser ut så där som på den där lilla bilden där uppe. Det var ett provskott man gjorde 2014 runt månen och tillbaka landade i Kina. Och som jag säger, är inte det väl likt Apollo-upplägget, va? De är ett moderskepp som blir kvar i banan runt månen, och så kommer den där som varit nere på månen upp, lämnar på något vis, matar in proverna in i den här kapseln som åker tillbaka till jorden med hjälp av den här servicemodulen. Det är exakt Apollo-upplägget i själva idén, och det undrar alla, är inte det här bara en övning för en bemannad färd så småningom? Kineserna är ju bra på att sno idéer, och det här verkar vara så de har gjort det igen. Men det här är ju rätt häftigt. Sen har de något år framöver här. Jag vet inte om det är 1, 2 eller 3 år i framtiden. Ska de landa på månens baksida med sådana som kan ta prover? Och då måste de placera en satellit i månen som radiorelä. För att man kan ju inte kommunicera med det på månens baksida. Det går ju inte. Det är alltid skymd från jorden. Då har man kommunikationssatellit som går runt. Så det här håller de på att jobba med också. Och det har man aldrig gjort, landa på månens baksida. Så de har mycket på gång, kineserna. Man ska inte underskatta dem. De går långsamt och metodiskt tillväga. En ny raketbas. Och den här bilden togs bara för några dagar sedan. Och det är då en ny raket som heter Långa Marschen 7. Och den skickade upp det här transportskeppet då, Tianjin. Jag kommer inte ihåg vad det uttolkas. Tian i himlen, sånt. I alla fall, det är en ny raketbas som ligger då på ön Hainan. Och ni ser havet där borta. Det roliga är att, alltså, ni vet, Kennedy Space Center ligger ju inte så långt från Orlando, men Disney World och massa nöjesfält och grejer. Tror inte att kineserna anlagt ett stort nöjesfält, så här theme park, alldeles bredvid den här raketbasen för att turister ska komma dit. Man har snott till och med det konceptet, alltså. Och sen, där kan man sitta liksom och grogga då på hotellverandan och se raketen starta. Jag tycker det verkar rätt kul. Jag tänkte åka dit vid ett tillfälle. Hänger ni med? Så att det här då, de har en hel drös med olika raketer, olika storlekar. De har en som heter Långa Marschen 5 och Långa Marschen 7, som lite mindre raketer också. Och de här alla drivs med då, de här med flytande syre och fotogen, för att de vill bli av med de här otäcka bränslen jag berättade om förut. Ena var nervgas och andra var livsfarligt. För det var deras raketer hittills har gått på. När jag var i Godbjökten och skickade upp Sveriges satellit Freja då, så jag var där 50 dagar, då hade de ju en sån där raket, det som var otäcka. Och vi skickade efter då med fax då från Giftinformationscentralen i Sverige då, vad de tyckte om det där drivmedlet då. Det kom tillbaka en lång drapa och vi läste den här, till slut sa vi, tittade på världen och sa vi, gå mot vinden. Det var slutsatsen. Så frågade vi kineserna, så, it's only dangerous if you drink it. Ja, visst. Sure. Nåja,
Här är fyra raketbaser. Ligger i Kina. Wenchang heter den där nere på Hainan. Det är den senaste där det här nöjesfältet ligger. Sen har man längst upp där Yuchuan. Var där jag var i 51 dagar på raken. Jag har varit där tre gånger. Där sköt vi upp färja ifrån. Och den raketen den gick ut spikrakt ner mot Hongkong. Första steget landade i öknen ganska nära och andra steg in i omloppsbana. Så att, sen Xichang, den där i Sichuan-provinsen. Därifrån skickar de upp telekommunikationssatelliter och sånt. Och där har jag faktiskt varit också på ett studiebesök för 9 år sedan. Det är inget bra ställe, det är väldigt berget och bor mycket folk runt omkring och sådär. Men den är oerhört smart uttänkt den där belägenheten. Det ligger nämligen på ungefär 28 graders nordlig bredd. Och det råkar vara så att Kennedy Space Center ligger på samma latitud. Och det gjorde att man kunde, när man skickade upp satelliter därifrån, telekommunikationssatelliter, kunde den raketmotor som satt i översteget för att placera den i banor i geostationär omloppsbana var precis lika dimensionerad som man skickade från Cape Canaveral. Så man får inte vara dum alltså. Den där Taijuan söder om Beijing, där skjuter man satelliterna rakt söder. Det är för att sätta dem i polärbanan. Mycket observationssatelliter, spionsatelliter och sånt. Den motsvarar då amerikanernas Vandenberg Air Force Base i Kalifornien. Så att alla de här har liksom motsvarigheter. Men de har alltså fyra raketbaser, kineserna. Det är rätt häftigt. Och det är full rulle på dem allihopa, kan jag säga. Det görs väl ungefär över 20 uppskjutningar från Kinas raketbaser per år. Ja. Det här skedde häromdagen då. Man dockade transportskeppet Tianzhou med rymdstationen Tiangong. Himmelska templet, tror jag, Tiangong. Det är rymdstationen som är den lilla till vänster och transportskeppet som är där andra till höger. Och det gick alldeles utmärkt. Det var obemannat alltihopa, men de har redan visat bilder från insidan, tv-bilder från insidan på transportskeppet. Ja, det är en massa snyggt paketerade grejer som är uppstapade kring väggarna. Så det ser prydligt ut. För de syftar på den permanent rymdstation som ska sändas upp då om ett antal år här, mellan 3 och 5 år, och det kommer de att göra. Men de ritar också på en månraket. Det här är några kinesiska skisser på två olika varianter då. Ja, men ett stora, va? 100 meter höga ungefär. Den där till vänster, jag ska se om jag säger rätt. Den är vätskedriven alltihopa. Man ser det, de här extra påhängsraketerna är ju tankar i, ser man, va? Och separat raketmotor. De till höger är påhängsraketerna krut och fast bränsle. Och efter det beteckning blir det raketmotor. Och hur många motorer i varje, va? Där är 5 stycken. Och det, ja, så att så här skisser publicerar, men det finns inget formellt beslut om att skicka människor till månen från Kinas sida. Men det är helt klart att det pågår intensivt tekniskt arbete och utveckling av delar och sådär. Men det är väl bara en tidsfråga innan de bestämmer sig för att göra det. Så att alltså, när folk frågar mig vem blir nästa land som landar på månen, så brukar jag harkla och säga Kina kanske. Vi får se. Det beror på vad Trump tycker. Så vad blir svaret på frågan månen och eller Mars? Tja, säg det. Tack ska ni ha. Ja, fråga på bara. Ja, nu har vi chans att fråga lite. Johan? I det rådande världspolitiska läget är ju förhållandet mellan USA och Ryssland relativt kylslaget. Mm. Men man är ju intimt ihopkopplad i rymdprogrammet. Ja. Hur går det ihop? De har gjort ett undantag. Vi skiter i den eller rymden, har de sagt. Alltså det är mycket märkligt, men det är för att ryssarna är beroende av amerikanska pengarna för att hålla igång den stora organisationen Energia, då, Korolevs gamla organisation. Så att, nej, det är, man ser, jag har lagt åt sidan helt enkelt så här. Det är mycket märkligt, men det är så det fungerar. Pragmatiskt. Ja, pragmatiskt är lite. Det är kul att någon kan vara det. Det gick en film för några år sedan som hette The Martian.
Har du några kommentarer på det sättet att ta sig till Mars? Vilken var den? Var det med Matt Damon? Ja, och det, ja, var, den var ju kul. Ja, det var en jättestor rymdstation som gick i skyttetrafik. Ja, men det var han som odlade potatis, eller hur? Ja, ja, just det. Jag gillade det med potatiset. Ja, det var ju... Alltså det slutklämmen där med de här fantastiska hoppen mellan rymdfarkoster och sådär var ju väldigt fantasifulla. Men, och den här farkosten som åkte dit var ju väldigt spacad. Men hans tillvaro på Mars är många som har kommenterat. Tycker jag, har inte läst boken, men de som har gjort det har ju sagt att det är ordentligt gjort. Filmen är ju en film, men boken, där försökte man hålla sig dit, göra det tekniska korrekt, va? På ett sätt som inte filmen gjorde. Och det finns ju ett uppenbar grej som alla genast låste på. Och varför raketen blåste omkull. Nej, för det blåser så där mycket vindkraft kan man inte få på Mars, men man måste ha lite dramatisk grej när den välter omkull där han ska starta. Men, och de dog allihopa. Men i övrigt så var det ju kul. Men man måste ju ha lite poetisk frihet, va? Att ta ut svängarna för att det ska bli något spännande. Men hans kamp då för att överleva på Mars var ju bra gjort. Och i boken lär det vara väldigt detaljerat och trovärdigt. Så att, ja. Den är ju en av de bättre. Det finns förfärliga. Jag brukar säga att det var en som halkade ner i idiotdiken för att senare hamna i New Age-träsket. Så sa någonting om någon sån där Mars-film. Men det kommer med fler liknande, men det var en av bättre försöken, tycker jag. Plats för flera frågor. Ja. Berätta din fråga, ska jag repetera. Vilken av de olika planerna som du berättade om tror du är mest realistisk inom nät? Ja. Ja, utav, kan du repetera frågan? Ja, jag hörde. Nej, vilka tror jag är mest realistiska av de här planerna? Ja, alltså NASA har ju ett bekymmer, och det är att de har ju alla delar då för att göra någonting med den här SLS som är Orion, men de har inget tydligt uppdrag vad de ska hitta på. Så jag tror att det finns ju inget riktigt alternativ där. Det jag tror att de kommer att försöka göra är att skicka de här astronauterna runt månen med det första provskottet med den här raketen. Det är väl vad jag gissar på. Men i övrigt finns det ju ingen plan. Amerikanerna har ju ingen plan. De håller på med teknikutveckling, men det finns ju ingen bestämd plan som är finansierad och bestämd på samma vis som Apollo. De enda som har en ordentlig plan är ju kineserna. Faktiskt. Man märker att de har ju en plan, och de berättar om den också. Det är inte nog med att de bara gör, de snackar, ja, de lägger ut och talar om vad de ska göra, men de säger, vi har inte bestämt att ska åka till månen, men alla de andra grejerna har bestämt. Vi ser en detaljerad beskrivning av alla grejer de ska skicka upp. Den här landningen på månen med på baksidan och framsidan och sonden till Mars och massa spännande rymdforskningsgrejer. Så de verkar, de är ju metodiska på ett annat sätt. ESA försöker haka på vad amerikanerna kommer att göra för det antagligen. Så att, och ryssarna har ju talat om att man skulle koppla bort. När amerikanerna tröttnar på ISS skulle man koppla bort de amerikanska delarna, och amerikanerna tar hand om dem, så skulle de fortsätta med resten av rymdstationen själva. Och det var en intervju då med chefen för ryska rymdmyndigheten, det är numera ett företag, häromdagen, och då har han sagt att ja, det där har vi som en nödutväg ifall amerikanerna hoppar av, så det kör vi själva. Men de tycker att det ska finnas ett laboratorium i banan runt jorden och sådär. Och månen, ja, det vore väl kul, men de har ju inte resurserna till det. Men de försöker de också att utveckla grejer runt farkosten som man kanske kan tänka sig att använda om oljepriset går upp eller vad det kan vara. Men de har inte, det är inte alls samma skärpa i planeringen. Men det skulle ju kunna tänkas bli det för NASA nu. Men budgeten är väl inte så där lysande. Det har inte ökat, men inte minskat heller. Vi får se hur det går nu med budgetarbetet i USA. De stänger statliga verksamheter nästa vecka. Hela USA. Det är intressant att se. Men det är i alla fall... NASA ligger väl inte dåligt till, kan man väl säga, under Trump.
Men hur mycket pengar, det kan man undra. I alla fall så har ju då Elon Musk kommit in i en sorts rådgivande grupp då, så, åt presidenten i såna här frågor. Så att han har i alla fall lite inflytande. Det hade han förut också. Även under Obama. Nej, jag har svårt. Ja, den kristallkulan är dimmig, kan man lugnt säga. Det var det jag faktiskt inte säga med det här. Det är inte så lätt, va? Jag önskar att jag kunde säga det blir så här. Men det blir kul i alla fall när kineserna landar på månen i höst och skickar tillbaka den grejen till jorden med prover. Det kommer bli kul. Det är spännande som sjutton. Sist de landade på månen, kineserna, de har gjort en landning och satt i en bil som åkte runt på månen förra året. Då var det direktsändning vid uppskjutningen, ombordkameror och grejer. Och det var ju direktsändning från ombord på rundfarkosten när den landat också. Man såg liksom månen kom närmare sig, så stod den där. Alltså, det var helt lysande. Det var, svenska media hängde ju inte med, va? Helt fantastisk direkt reportage. Uppskjutningen ifrån den här basen i Sichuan-provinsen var ju helt lysande täckt. Alltså. Man bara satt och gapade så här. Bättre än vad NASA har gjort faktiskt. Så att, ja, det ska bli kul. Lite live man sänder i alla fall. Ja, lite live-bands. Har vi några flera frågor? Finns det några planer på en uppskjutningsplats på månen? Ja, det har man ju redan haft, tänkte jag säga. Ja. Nej, jag skojar med. Sex gånger. Men jag har ju snackat om att man skulle alltså använda månen som en råvarukälla då. Det var ju vilda planer. Man skulle sätta upp såna här solkraftsatelliter i geostationär bana som man då skulle samla in energi från solen och skicka ner med någon sorts mikrovågstrålning till backen och så för att lösa energiproblemet. Och då skulle man ta material från månen där, istället för att skicka upp det från jorden, så det är mindre gravitationsgrop på månen. Men det kräver ju en hel industri och en industriell verksamhet på månen som ju är inte lätt att få gå runt ekonomiskt. Alltså. Men sådana idéer har väl funnits. Katapulter ska man använda då. Elektromagnetiska katapulter istället för raketer och sånt där. För det är ju vakuum där, så det går ju att fixa. Så det finns sådana idéer har ju diskuterats, men det kräver ju en närvaro av månen och en infrastruktur där som är ett avancerat för att hålla igång en sån där verksamhet, och det är långt dit alltså. Vad har man varit där? Ett par dagar längst där vistelsen. Och det är ju inte lätt att bedriva verksamhet där, för man måste vara stöd hela tiden inomhus, helst under jord, för annars är det så mycket strålning där. Det är, alltså, vi hade i oktober så hade, nej det var inte, det var i februari, hade vi på KTH någonting som varje termin med ett rymdforum, och där är olika forskare som berättade. Det var ju Dag Linnarsson då, som är professor emeritus i omgivningsfysiologi som är en stor expert på rymdmedicin, så han hade en lång diskussion om det överhuvudtaget skulle gå att bo på månen. Och han framförallt tittade på vad strålningen då och risken för att få cancer, helt enkelt, cancerrisken, förhöjda cancerrisken. Och ja, det såg ju inte så bra ut, alltså, kan man ju lugnt säga, när han var färdig. Och var det där. Och så slutsatsen är att man kan inte tillbringa mycket tid i fria luft, i fria gående spankulerande hormonen, där man får hålla sig inomhus under rejält jordlager. Så det är inte sådär så att sitta och spaka grävmaskinen sådär på månen som föreställer sig. Man får lita mycket till robotar och fjärrstyrda grejer sådär. Det kan man göra, men så människan på månen kan inte ut och lubba med ena mellan dem. Om man ska vara där länge. Ja, det var en intressant diskussion efteråt med herr Fuglesang, vad han tyckte om det där. Men, Dag är överdrivet, sa han. Ja, vi får se. Så det är inte så lätt. Det är samma problem på Mars. Precis samma problem. Man får hålla sig inomhus. Alltså. Det är bara så. Det låter inte så kul. Så är det. Ja. Vad är nästa steg efter att vi har besökt månen och Mars? Ja, det pratas ju om alla möjliga expeditioner till de här månarna i yttre solsystemet.
Nu är vi väldigt inne med de här ismånaderna runt Jupiter och vad som händer runt Saturnus och sådär. Så talas om att det kan finnas möjlighet till liv i de här ismånaderna. Så här. Jag vet inte. Och det är ju tal om att försöka landa på något av de där Europa. Månen Europa. Och då skulle man behöva en rejäl raket som den här SLS för att skicka dit ett obemannat farkost och sådär. Så att, men det är, vad är nästa steg efter Mars, herregud. Det är något det svåraste man kan ge sig på. Och det är, jag skulle säga att juryn är fortfarande ute om det går att göra. Av en massa skäl. En sak som dyker upp, och det är det här problemet med att tyngdkraften är lägre. På Mars betydligt lägre. Och det gör ju alltså att det uppstår ju problem kring det som är... som kan helt enkelt förhindra en långvarig bosättning. En grej som har dykt upp rätt nyligen, vet jag, det här med problem med ögonen. Att om tyngdkraften minskar i tyngdlöshet så deformeras ögonbotten. Det är så att ögat, vätskan i ögat och synnerven lär vara samma vätska som i ryggraden, ryggradsvätska. Det är samma system som är ihopkopplat. Det är en direkt koppling mellan ögonen och ryggraden. Och sen när blodtrycket då ändras i huvudet, vilket det gör i tyngdlöshet eftersom blodet pressas mot huvudet, så är det inte ett kommunicerande kärl mellan blodet och den här ryggmärgsvätskan, utan blodet har, så det är inte så att det är samma tryck på insidan och utsidan av ögat, utan det är högre tryck på utsidan, och då trycks ögat ihop, och framförallt där vid synnerven, så den buktar in, och då får vi precis samma problem som vi har vid grön starr, alltså att man skadar synnerven. Och det här dök ju upp då att man upptäckte det var mer sinkadus, att astronauter klagade på att de såg lite taskigt när de hade varit uppe länge i rymden. Och att först var det tillfälligt då när de var där uppe, och sen en del som sa att det var bestående men. Och då började de ju undersöka det. Sen har de gjort mycket undersökningar och tittat med alla möjliga grejer in i ögonen på folk och se efter, mäta formen på ögonbotten och sånt där. Börjat fundera på alla möjliga medicineringar för att mixa med trycket och så där, för att fixa det där. Men än så länge så finns det alltså risk för att man får bestående skador om man är länge i lägre gravitation på grund av det här. Alltså bestående skador på synnerven. Och det är märkligt, här man har hållit på och åkt liksom bemannad rymdfart i 50 år. Va? Nu plötsligt upptäcker man en sån här fundamental grej. Det är intressant. Men det är en massa kluriga medicinare som funderar på hur man ska fixa det där. Det kanske går att greja på något sätt. Jag vet jag. Släppa ut trycket någonstans. Ja. Då kommer en fråga som är ganska självklar. Och som du säkerligen har hört många gånger, men jag har aldrig hört något svar på den. Och det är det här med gravitationen. Varför kör man inte centrifug och snurrar på? Va? Mm. Så man i varje fall under nätterna kunde ha ett G och återställa sig. Det kommer jag att tänka sig. Och det finns många fantasifulla idéer man kan göra på månen. Det är dagen. Och så pratar man om månen. Månen är låg gravitation. Jo, då kan man cykla en velodrom. Man gör en jävligt tight velodrom som man cyklar i så här. Och cyklar som bara 17, får man både motion och tyngdkraft som fixar det här. Så att, alltså ett antal timmar per cykel i velodrom, en väldigt snäv velodrom. Det var hans lösning på problemet. Ja, men hallå, alltså jag menar generellt när man är uppe i rymden. Ja, jag förstår vad du menar. Varför man inte på lite? Nej, det är en stor pryl, va? Och tung och rackartyg. Och du ska starta och stoppa den rackaren. Det är ju, nej, hallå, snurra på hela tiden. Ja, men du måste kliva ur den på något vis. Vi är i centrum. Det är bara gå in i mitten och så. Ja, visst. Men, ändå. Och, sen, men den är ju en stor och tung pryl, kan man lugnt säga. Klart, den kan ju gå hela tiden och de turas om. Men det, faktiskt inte, det talas inte om det. Alltså. Jag begriper inte varför, men det är väl antagligen allt för stor mass. Det var just det som var frågan. Varför kommer ingen svar på det? Jo, men jag tror att det är helt enkelt det, att det är för stor... Det väger för mycket. Det är för komplicerat helt enkelt. Det är det enda jag kan tänka mig. För i övrigt har du ju rätt. Det är ju inget konstigt med den. Och det var ju redan det var ju idéer om att man skulle prova artificiell gravitation redan på 60-talet. Sergej Korolev hade idén om att låta koppla upp raketsteget med rundfarkost och snurra dem runt på det här viset. Men det blev aldrig av. Men jag tror att det är det som är problemet. Jag har aldrig hört någon annat skäl. Om den snurrar fort, va, så är det så att man mår säkert illa inför att få Corioliskrafter.
Det vill säga det blir den här kryssprodukterna. Alltså, så det kommer inte vara särskilt behagligt. Man får sitta absolut blickstilla, så får man jävligt illa, tror jag. För den kan inte vara så stor. Och har en centrifug med kort arm, så får man många mystiska effekter. Så det är bättre med en lång arm, och den blir ju stor. Alltså den största människocentrifugen som finns, den är gjord i Sverige och den finns i Ryssland. Det gjordes av ASEA början på 70-talet och installerades på den här träningscentralen för kosmonauter 1974, och togs i drift 79 då. Och den har alltså världens största likströmsmotor, som skeppades då från Västerås med båt hela vägen dit bort. Och här är en fantastisk historia, alltså bara den är värd att läsa. Men jag har läst en redogörelse för en pensionärsförening på ABB då, som berättar det här, och farbröderna berättar vad de gjorde. Och den här är alltså armen som snurrar runt, väger alltså 18 meter lång. Och det kan sitta två astronauter där borta, det kan vara vakuum och allt där. Och hela anläggningen väger alltså 130 ton. Och att bromsa den där, då använder man sådana här bromsar från gruvspel och sånt där. Så hela tekniken kring den där jävla centrifugen kommer från gruvindustrin. Det är fullständigt fascinerande att läsa. Och bara få stopp på det. Och den ska tvärstanna på 15 sekunder. Och ni kan tänka vilka krafter det blir då när man ska bromsa den här gigantiska armen som väger otroligt mycket. Det är många tiotals ton den väger. Tvärnita den på 15 sekunder. Så att det måste vara ganska stor pryl. Och det hade en stor motvikt också naturligtvis. Så att det inte är helt, den är stor och tung, det är det slutsatsen. Men det kan gå in på min hemsida Svensk Space Place. Där finns en artikel där på svenska, eller tror jag på svenska, om den här centrifugen. Om andra centrifuger som de byggde, ASEA. De byggde alltså åtskilliga centrifuger till ryssarna. Det finns två stycken som ser ut precis som den som står på Karolinska institutet som levereras, sen så en som levereras till flygutprovningen där vid den här flygbasen där Moskva, där de provar militära flygplan, och sen en som står på träningscentralen i Gagarin-centret som vi tittade på faktiskt när jag var där 2008. Men den här som den första de levererade till Ryssland 1963, den är en exakt kopia av den som står på Karolinska institutet, och Valentina Tereshkova tränade i den, första kvinnan i rymden. Så att de har verkligen, men det här pratas inte så mycket om i rymdhistorien. Det är bara sådana dårfinkar som jag som åkte till länsmuseet i Västerås och letade rätt på alla gamla bilder. För där finns ABBs arkiv, nämligen bildarkiv. Det är verkligen kul att rota i perfekt ordning. Så att även det, de väger. Och är de korta så mår man inte bra i dem, tror jag. Ja. Jaha. Ska vi tacka för ett fantastiskt företag med en varm applåd. Tack så mycket. Vi brukar ha för vana att dela ut en flaska rödvin, The Red Baron. Ja, så lämpligt. Varsågod. Tack för att ha. Tack, Lasse. Och sen får du naturligtvis ett års medlemskap i vår förening. Strålande, tack så mycket. Ja, bra. Tack ska ni ha allihopa. Tack Sven. Mm. Sen är det en sak till här. Vi tackar så mycket för inspelningen och tack för att ni kom och tittade på vårt